Nåd ifrån nådens Gud, frid ifrån fridens första, från vår Herre Jesus Kristus. Som inledning för predikan läser jag ur Paulus andra brev till Timoteus från dess tredje kapitel, verserna 14 till och med 17. Och detta är också en av texterna som är ämnad för denna dag. Tänker jag på er bröder och systrar också där i Ecuador eller Afrika, som ofta har för vana att följa texten från er egen bibel, så kommer jag att använda tiden jag säger bibelstället på nytt så ni hinner hitta platsen. Alltså Paulus andra brev till Timoteus, dess tredje kapitel, verserna 14 till 17. Och orden lyder i Jesu namn. Stå kvar vid det som du har lärt dig och fått visshet om. Kom ihåg vilka lärare du har haft. Och att du ända sedan dina barna år är hemma i de heliga skrifterna. De förmår ge dig den kunskap du behöver för att bli räddad genom tron på Kristus Jesus. Varje bok i skriften är inspirerad av Gud och till nytta när man undervisar, vederlägger, vägleder och fostrar till ett rättfärdigt liv. Så att den som tillhör Gud blir fri från sina brister och rustad för alla slags goda gärningar. Amen. Finns det barn och ungdomar? Jag vill fråga er barn att hur många av er där hemma har en bibel med bilder? Jag har också, ni har. Och jag tänker att den har läst till er, eller har man läst den till er? För mina grannbarn hade man läst den. De kommer ibland och hälsar på hos oss. Och en gång gjorde de det. Och min fru, som en del kallas för mormor, tänkte läsa ur den här bildbibeln för dem. Och så klädde man fram bibeln. Där tog man fram Davids och Sauls möte. Alltså där rubriken var att David går in i Sauls hov. Och min fru läste fel. Och min fru läste fel att David gick för att bli omhändertagen av Saul. Alltså inte, ja, det är ordlek på finska. Och inte där endast de som barnet rättade. Och min fru sa av misstag David. Och så sa de att igen att nej, det är inte David utan det är David. Och så kunde man börja efter en liten lite tidig början. Vissa familjer läser man den mycket, och när barnen läser den, vilket är en bra sak, men den slits ut
Bibeln. Med dotterfamiljen hade man sagt och lagt märke till att man måste ta väl hand om Bibeln, det är en viktig bok. Så snart så placerade barnen Bibeln på en kudde och den ena flyttade kudden från en plats till nästa så att den inte skulle ta skada. Och vi kan också fråga att vad det centrala är i vår text. Och vi hoppas och ber att Guds ande skulle någonting tala om den under den här predikan. Och vi kan fråga, vem är den här då skriven till? Det är alltså Paulus som har skrivit det här till en ung man, Timoteus, som var kallad till Guds rikes arbete. Han hette Timoteus. Som är på grekiska och betyder Guds fruktig. En som fruktar Gud. Och ni vet att motsvarigheten i finskan är Timo. Och det finns ungefär 42 000 sådana Timo i Finland. Och jag tror att några av er har kommit till mötet här för att lyssna. Och jag tänker att när Guds ande har skrivit det här och bevarat det som Bibelns text, så är den inte endast avsedd för Timoteus, utan den är ämnad för alla av oss som idag lyssnar på ordet här på sommarmötestältet eller ute på fältet eller i något land var man än befinner sig och lyssnar, eller kanske i sjukhuset, i sjukbädden eller hemma på grund av något hinder. Eller också har ju en del redan begett sig iväg hemåt härifrån. Ni som är hemma i Bibeln, eller ni som är i Bibeln, detta är viktigt för er alla och oss alla. Det är jag helt säker på, eftersom Guds ande har skrivit upp den här. Och sen kan vi fundera på att varför har man skrivit detta? Här i början på tredje kapitlet, i första och tredje versen, skriver Paulus: det ska du veta att i de sista dagarna blir tiden svår. Då kommer människorna att tänka bara på sig själva och på pengar. De blir skrytsamma, högmodiga, fräcka, olydiga mot sina föräldrar, otacksamma, ogudaktiga, kärlekslösa, oförsonliga, fulla av förtal, obehärskade, våldsamma, främmande för allt gott, svekfulla, hänsynslösa och inbilska. Hur känns det för er att menar då detta endast de som vandrar utanför Guds hus i en andligt mörker eller har nekat Gud och därför lever så här? För mig känns det som att vi känner oss själva, åtminstone jag känner mig så väl att jag vet att sådana här saker kan man hitta från mig själv, inom mig. Och de blir inte kvar där, utan de blir även synliga så att även mina anhöriga kan lägga märke till dem. Och vi har fallenhet till allt sånt här ont, så som Guds ord är. Det finns ingen som gör det som är gott, inte en enda. Alla har avvikit, blivit odugliga.
jag skulle tro och ha erfarit samma saker också finns bland de troende i Afrika och andra länder, att inte heller där har de blivit några andeväsen, så som inte vi heller är sådana eller heliga där heller, liksom synden fastnar i oss också, arvsynden som har påverkat allt ont i oss, den kan läggas märke till nästan varje dag. Och så här kan man se också i små barn. Här sitter ju nu alla väldigt snällt och ingen bråkar. Men en gång på ett möte var det en liten flicka som under predikan gick runt och pappan blev störd för detta och försökte fånga upp den här flickan att och sitta i hans famn och säga sådant till henne att varför går du runt? Nu är predikan och du skulle behöva sitta still och lyssna och koncentrera dig. Så säger flickan att det goda som jag vill göra, det gör jag inte. Men det onda som jag inte vill göra, det gör jag. Hon hade alltså lyssnat på predikan, och en väldigt central sak hade hon ändå hört när hon hade rört sig omkring och kunde säga det på ett sådant sätt så att pappa, vilken pappa som helst blir avklädd ifrån sina vapen. Och sen texten började så här: stå kvar vid det som du har lärt dig och fått visshet om. Kom ihåg vilka lärare du har haft. Men finns det då här så att Paulus, som var en gammal man och en erfaren Herrens apostel, att han tänkte att när jag, Paulus, har sagt dessa saker till dig, att visst ska du följa dessa och hålla fast vid dessa. Nej, så var det inte. Vi minns att Paulus hade stora gåvor som Gud hade gett och mycket klarhet av anden. Men två delar verkade i Paulus också. Han hade en sådan uppfattning att endast någon, inte en människa kan förstå Guds hemligheter, utan bara en liten smal del. Och det är viktigt att man inte endast håller med det skrivna ordet i Bibeln, utan att man också håller med Guds församling. Och här sägs också i andra kapitlets vers att vad du har hört genom mig, om mig, genom många vittnesbörd, att det är också andra. Lyssna även på andra som också har lärt detta, men menade också att inte bara lärt av mig, utan att den här läran också är lika med hela Guds församling, och så ska det vara. Och Paulus inte på något vis erfor att han skulle vara speciellt, något speciell eller fullkomlig lärare, utan allt annat. Paulus hade i hans predikningar och hans skrifter, så som vi har hört och förstår, han hade mycket
viktig Guds förkunnelse. Till och med så han säger här i Korintherbrevet 12 kapitel, verserna 7-9. Och för de väldiga uppenbarelsernas skull, för att jag inte ska bli högfärdig, har jag fått ett tagg som sticker mig, en ängel från Satan som misshandlar mig så att jag inte blir högfärdig. Tre gånger har jag bett Herren att den ska lämna mig i fred. Men han svarade, min nåd är allt du behöver. Ja, i svagheten blir kraften störst. Gud, ger inte det han äger till någon, inte den bästa predikanten, utan han vill hålla äran för sig själv. Han låter inte någon människa få äran. Och det är märkligt att när vi kommer till den här platsen att tjäna, att ibland känns det som att när vi lämnar den här platsen att ingen kan ha fått någonting av den här predikan, men det kan vara så att just från den predikan har någon fått alldeles särskilt mycket. Till och med så att Guds rike uppenbarades och dörren öppnades genom eller under den här predikan för någon. Sådan är Guds ordning. Och han säger för den skull att han har förföljt Guds rike, att jag inte är duglig att ens kallas för aposteln eftersom jag har förföljt Guds rike, Guds församling och Guds skola som vi alla får vara i, är sådan att Paulus också behövde erfara de här sakerna. Gud tillät dem hända för honom när han blev stark. En viktig arbete, ett redskap i Guds rikes arbete, så att han själv inte skulle växa. Vilket, och han också beklagade här över sig själv. Och en av de centrala sakerna i texten är att vi skulle hålla fast vid det skrivna Guds ordet. Och inte bara det skrivna utan det talade Guds ordet, så att vi följer så mycket som vi kan Guds ords skrivna ord, men också det talade ordet, de råd som finns där och ledning. Och vi skulle hålla fast vid ordet. På de här mötena har vi mycket hört talas och vi vet även utan dessa möten att under dessa tider så vill man ändra Bibeln och man skulle vilja göra det mycket trevligare för människan att lyssna på. Men Guds ord varnar för detta. Och Paulus här varnar Timoteus och samtidigt dig och mig om att vi, han uppmanar oss att hålla fast vid Guds ords råd. Och Guds ord är så starkt att det sägs att den är levande och vassare något tvegat svärd som tränger igenom och separerar lemmar och är hjärtats och tankarnas domare. Så här kan Gud träffa oss och nå oss i mötesbänken och vi kan ha erfarit att i den och den saken har jag gjort fel. Och vad skulle vi då behöva göra? Är det inte så att inte bara så att vi gömmer oss eller hukar oss och det känns, utan vi försöker rätta oss själva så att vi följer ordet. Och om någon större synd eller någonting har hänt, att vi skulle vara beredda och vi vill också lägga bort den.
Jag förstår inte varför munnen blir så torr, men så är det. Och därför... Här på sommarmötet läses Guds ord. Det har varit så trevligt att lyssna på brödernas predikningar. När man har förklarat och grundat det man talat i Bibeln så som man har uppmanat oss att göra. Varifrån skulle vi kunna finna en bättre grund till vårt liv? Jag minns när Jesus sa, när han talade om mannen som byggde sitt hus på sandgrund. Och vi minns att hur en storm kom, som i Jesu tal betydde att den människan som inte lyssnar på Jesu Kristi och Guds ord och inte lever enligt den och grundar sitt liv på den är en sådan människa som har byggt sitt hus på sandgrund. Och när stormarna kommer och floden kommer så försvinner sanden och huset går under och fallet är stort så som det sägs om detta. Men den som hör mitt ord, säger Jesus, och lever enligt den är så som en man som byggde sitt hus på klippan, på stengrund, och oavsett vilken storm som kommer och flod som kommer så står ett sådant hus. Är det då så att det är barnsligt att vi fortfarande grundar vårt liv och tro på det gamla Guds ordet som har skrivits för 2000 år sedan och som vi får läsa härifrån Bibeln? Det kan kännas barnsligt också, och förståndet säger att det är barnsligt, men jag hörde nyligen ett fyraårigt barn som bedömde 14-16 års år gamla flickor att de är egentligen vuxna, men av sitt hjärta är de barn. Och jag hoppas så innerligt att du som är ung, som undrar över vart och hur ska jag leva mitt liv, lönade sig idag med den kunskap som finns idag att lönade sig att leva sitt liv så här gammalmodigt. Att du aldrig skulle växa av ditt hjärta i tronsaker, att du skulle bli vuxen. Jag säger inte så endast till ungdomar, utan jag säger detta till mig själv, till dig, min syster och broder, oavsett om du är någonting mellan 1 och 100 år gammal. Att fastän vi annars skulle växa upp och bli vuxna, att vi i trons saker inte skulle växa, utan skulle vara på det barnets plats och som ett barn litade på vad Gud i sin församling, sin moder, lär oss och råder oss. Och någon gång kommer det, blir det långt tråkigt att sitta i mötesbänken. Jag vet det, och det är inte så länge sedan jag själv var barn och åt någon kaka i Kempele i mötesbänken i Kempele förening och tänkte att den här predikan kommer då aldrig att ta slut. Så var det med ett barn i vårt sion, en liten pojke som ofta kände att det blev långt tråkigt i mötesbänken. Så kom han en gång hem från mötet och sa att nu vet jag hur man kan få tiden att gå på mötet. Och så frågade de hur. Så sa han att jag började lyssna på predikan.
Och då har jag förstått att då går tiden mycket bättre. Och så är det med oss vuxna också. Att våra tankar kan gå ganska långt bort under en predikan. Men när man börjar lyssna på predikan på riktigt och håller fast eller följer predikan, så håller det mig på min plats och tiden går så fort så det bara rusar. Särskilt när man lyssnar på en annan broders predikan, inte på sin egen. Och sen Paulus förundras över, och att du ända sedan dina barnaår är hemma i de heliga skrifterna. Han betonar att hur bra det är att Timoteus själv har lärt kanske, men jag tror också att hans mormor och mor också hade läst Bibeln till honom. När Paulus förundras här att i första kapitlets femte vers, jag har blivit påmind om den uppriktiga tro som finns hos dig och som fanns redan hos din mormor Lois och din mor Eunike. Jag är viss om att den finns också hos dig. De hade säkert läst Bibeln för honom och kanske hade diskuterat om den. Och nu om vi mor och far, föräldrar inte har någon annan uppgift, så skulle detta vara en viktig uppgift, att vi skulle läsa kanske den här bildbibeln för våra barn och när de är vuxna till barnbarnen, och på samma sätt till mammor och pappor och systrar och bröder. Barn så gärna lyssnar när någon stora syster eller bror läser Bibeln. Och sen vet jag att många bröder har blivit kallade till att vara ordets tjänare. Att plötsligt har någon broder intresset av att läsa Bibeln jättemycket och blir intresserad och börjar forska. Och det är bra att man börjar forska i Bibeln, läsa Bibeln. För visst är det bra att börja läsa Bibeln när man har blivit kallad att betjäna med Guds ord. Och ofta är det familjen och barnen med när familjens pappa blir kallad att betjäna med ordet. Här finns säkert mer bröder med här som var med i på predikanternas möte i Jöväskola. Där berättade en broder när han blivit kallad till den här uppgiften att familjen och barnen stödde honom och såg att han läste Bibeln. Så en kväll var han, skulle han natta sina barn. Och det var, han hade läst kvällsbönen, så hade ett barn sagt till honom att läs trio Bibeln pappa. Och efter en tid säger han, läs bildbibeln också. Och fortsätter, läs vilken bibel du vill. Att han uppmuntrade till detta och förstod att det här ordet lönar sig och man ska undersöka. Det är värt det. Och sedan när Paulus berättar hur viktig Bibeln är, den förmår ge dig den kunskap du behöver för att bli räddad. Guds ord är också liksom en instruktionsbok. Men instruktionsboken och kartan, genom att läsa eller forska den, så kan man inte hitta Guds rike eller kommer in i den. Och detta Luther, beskriver Luther när han säger väldigt praktiskt att Guds församling kan inte människans öga se
att fastän alla glasögon skulle placeras på en människa så gömmer Satan den med splittringar och all slags ont. Och vi skulle se ganska kul ut om alla glasögon som fanns på orten skulle placeras på näsan. Men så säger Luther här att trots det skulle man inte kunna finna Guds rike. Precis som Luther i den kristna läran lär att med min egen kraft kan jag inte tro på Jesus Kristus eller komma till honom. Men den helige anden har kallat mig och förklarat till mig genom evangeliets ord och har bevarat mig i den rätta, enda rätta tron. När barnen var små så ritade jag en sådan karta en gång. Och en väldigt tydlig karta, och så satte jag kryss där var det finns någon slags skatt gömd. Och barnen gick ut för att söka det här, men blev väldigt besvikna när de kom tillbaka. Och jag frågade att hittade ni inte skatten, och de sa nej, det gjorde vi inte. Och tillsammans gick vi och följde instruktionerna i kartan. Eftersom jag själv hade skrivit kartan, jag visste ju vart skatten fanns, och så hittade vi den. Och tillsammans så förundrades vi över den. På samma sätt är Bibeln, att fastän man undersöker den så som den etiopiska mannen hade kommit en lång färd uppväckt hjärta eller samvete av Gud i Jerusalem för att be, men han kunde inte finna fred genom att be. Men han med äkta sinne sökte efter fred, så såg Gud, den allsvetande guden, såg hur han knackade på dörren. Och så som Jesus säger, att det som knackar på dörren ska finna. Och mannen var på väg från Jerusalem och läste i sin vagn Bibeln, och han läste ur Jesajas bok att ifrån den plats där det talas om Jesajas och säger att det som jag läste, han läste i Bibeln. Jag tror att det i mötestältet finns många som förstår vad det här handlar om, att han Bibeln talade om frälsaren, och han ber att när Johannes Gud sände Filippos till och säger att förklara detta för mig. Jag kan ju inte förstå om inte någon förklarar för mig. Började då Filippos tala att jag förstår det här. Jag har en tydlig uppfattning om detta. Nej, inte alls. Utan Filippos började ifrån detta ord förkunna för honom evangelium om Kristus. Det stod alltså liksom ett får som led till slakt, liksom ett lamm som är tyst. Inför den som klipper det öppnade han inte sin mun. Och det var detta han förklarade. Och jag tänker så att efter den här predikan, och jag är säker på att Filippos, den här etiopiska hovmannen, lyssnade noga vad Filippos predikade. Och han förklarade att det här Jesus också har dött för hans synders skull och betalt alla dem. Han trodde på det ordet. Och sen frågade att skulle man inte kunna döpa dig eftersom det finns. Skulle man inte kunna döpa mig, säger han.
Och så säger Filippos att om du tror av ditt hjärta så får det hända, så ska det få hända. Och då svarar den här mannen att mannen att jag tror på Jesus Kristus. Och man stannade vagnen och döpte den här etiopiske mannen som begav sig glädjande, fortsatte sin resa fylld av glädje, säger Bibeln. Efter det att Filippos hade predikat evangeliet. Och så händer det ännu idag. Och jag tänker på dig, min vän, som har lyssnat på dessa möten kanske. Och du saknar Guds frid i ditt sinne. Och du känner att i ditt hjärta har du inte fått en sådan frid som skulle hålla här i tiden, men även i evigheten. Nu är vi framför en sådan karta, en instruktionsbok som kan råda oss till salighet. Men så som det fortsätter här, genom den tron som är genom tron på Kristus Jesus, tänk dig på just den här tron. Och om den dög till den etiopiska kraftfulla kammarbetjänten, så duger den för dig också. Och den är lika kraftfull ännu idag så som den var då. Du hör nu förklaras Guds ord med den heliga andens kraft. Jag är inte någon som förklarar, utan jag är Guds lilla betjänare, Gud som uppfyller munnen precis som han vill. Och så har det alltid varit, att för att finna skatten har man behövt en sådan man, sådan människa som har redan den här skatten genom tron i sitt hjärta. Och så har du också möjlighet att få hela livets allra viktigaste skatt i ditt hjärta. När du tror på förlåtelsens ord idag. Tro precis som den etiopiske hovmannen gjorde. Alla dina synder förlåtna. I Jesu namn och försoningsblod. Och Guds rike blir tydligt, du förstår den och dina ögon öppnas och du kan se Guds rike. Det är inte möjligt med timliga ögon, men Gud kan öppna dina ögon och ge dig den här skatten i ditt hjärta. Så här är Guds hemlighet och skatten som finns gömd i Guds ord, som människan kan äga den här skatten i sitt hjärta genom att lyssna och ta emot evangeliet. Och min bror och syster här i mötestältet eller i mötesfältet eller husvagnen, var du än finns, min bror och syster där i Ecuador kanske lyssna på detta, eller i Afrika. Du får också med glädje gå för att dricka från salighetens källa. Här erbjuds idag Guds rikes evangelium. Att du som känner att du är bristfällig och otillräcklig, broder och syster, tro alla dina synder och vandringsfel förlåtna i Herren Jesu namn och försoningsblod. Detta evangeliets ord vederkvicker och lyfter dig. Och det är den kraften som leder oss till himlen i Jesu namn och försoningsblod, med synderna och vandringsfel förlåtna. Bröder och systrar, tro det här evangeliets ord att alla synder har du rätt att tro förlåtna. Kristus har betalt alla synder, så som det sägs i en påsksalm, att min skuld har blivit betald. Lov
vare den som blivit korsfäst. För vi tror på och tror dina synder förlåtna. I den korsfästa Jesu namn, i Herren Jesu namn och försoningsblod. Och det här välsignelsen längtar också mitt hjärta efter. För jag också tror mina egna synder förlåtna. Så här lovar jag att tro tillsammans med er. I Jesu namn. Amen. Innan nästa psalm, ett meddelande. Psalm 402 och efter psalmen betjänar så broder Martin Bullvärnen från Amerika. Psalm 402. Veikko Leinonen tolkar till engelska eller till finska.
Nåd vare med er och frid ifrån Gud vår Fader och från Jesus Kristus. Innan jag läser texten är det en stor glädje för mig att komma med hälsningar av kärlek och fred ifrån det troende i Nordamerika. Ifrån min hemförsamling i Elk River, Minnesota. Och ifrån LLCs styrelse och personal. Nästa vecka kommer de troende i Nordamerika att samlas till sina sommarmöten. Och vi har valt som motto för mötet: vi gläds, mitt hjärta gläds i dig. Ifrån psalm 9: jag gläds och lovar i dig, Gud. Vi har en tid av fred i Nordamerika, av frid. Och det är också en tid av arbete. Gud har kallat många nya predikanter till sitt rike. Och vi väntar på hans heliga vilja, vad han, ja, hur han låter fröet växa. För gemensam betraktelse vill jag läsa en text ifrån Lukas evangeliet. Ifrån det 10:e kapitel, verserna 38 till slutet av kapitlet. Och vi hör dessa ord lästa i Jesu namn. Medan de var på väg gick han in i en by, och en kvinna som hette Marta bjöd honom hem till sig. Hon hade en syster vid namn Maria som satte sig vid Herrens fötter och lyssnade till hans ord. Men Marta tänkte på allt hon hade att ordna med. Hon kom och ställde sig framför Jesus och sade: Herre, bryr du dig inte om att min syster låter mig ensam ordna med allt? Säg åt henne att hjälpa till. Herren svarade henne: Marta, Marta, du gör dig bekymmer och oroar dig för så mycket. Fast bara en sak behövs. Maria har valt det som är bäst, och det ska inte tas ifrån henne. Amen. I början av vår text kan vi höra
hur Jesus kom till ett troende hem. Där fanns tre syskon som levde i den här familjen. Och vi vet ifrån en annan evangelie att de var väldigt nära vänner. Och när vi hörde de här orden att Marta fick Jesus som sin gäst, så väcker det en sådan fråga hos oss idag. Har du någonsin bjudit in Jesus till ditt hem? Hur kan du göra det idag? Är det inte när vi samlas som troende, som Guds barn, om det är mamma och pappa med sina barn, eller kanske när unga människor samlas, kommer samman, eller när någon går för att hälsa på en äldre människa, eller kanske någon som är sjuk. Säger inte Jesus det till oss? Att två eller tre kommer samman i mitt namn kommer jag att vara mitt ibland er. Och när vi samlas i Jesu namn, vad gör vi? Vi kan tala om trons saker, som familjer kan vi samlas tillsammans för att sjunga Sionsånger och psalmer. Det skulle också vara bra att som föräldrar ge sina barn en bra möjlighet att tala vad de har på sitt hjärta. Även det minsta barnet behöver prata. Och vi behöver höra vad de har att säga. Och även när vi är unga behöver vi tala om tronsaker. Ibland kan det vara svårt för oss. Kanske känner vi att vi är de enda som tänker så här. Jag är den enda som tänker så här. Jag kommer ihåg en händelse i min egen ungdom. Jag var den som höll på att leda andra vilse. Men det fanns en ung man i den bilen. Gud gav honom ord att tala, de rätta orden. Och han sa, nej, vi ska inte göra det där. Det är synd. Och idag kommer jag ihåg honom som en dyrbar vän.
Han tog hand om oss övriga. Han ville inte att vi skulle lämna vår tro. Och han ville att vi skulle tro på samma sak allihopa. Ge Gud dig ord om du finner dig själv på samma plats. Texten här talar också om Martas syster Maria. Det berättar att hon satte sig vid Herrens fötter och lyssnade till hans ord. Är det inte varför vi har kommit till dessa möten? För att höra vad Jesus vill tala till oss genom många ordets tjänare som redan har varit här. Som talar samma budskap om syndernas förlåtelse. Våran text talar också om Marta igen. Hur hon var så tänkte att hon tjänade hon hade händerna fulla i arbete när hon tjänade gästerna. Och säkert på dessa möten är det många som har tjänat, betjänat. En del för år, andra för månader och andra dagar. Och av vilken orsak har detta arbete gjorts? För att evangeliet skulle kunna förkunnas. Och som vi hörde tidigare idag, att även om en kunde hitta Guds rike, endast en person kunde hitta Guds rike. Att Gud skulle kalla ett förlorat får tillbaka till Guds rike från världen. Det är målet med alla våra och syftet med alla våra möten. Att vi skulle få bli stärkta i tron. Och vi skulle med kärlek bjuda in människor till Guds rike. De som fortfarande är utanför Guds rike. Man har brukat säga så här. Att de här människorna är en bättring borta ifrån att komma in i Guds rike. Men Marta var en sådan person. Hon talade som hon tänkte. Hon var modig, tillräckligt modig för att berätta för Jesus vad han borde göra. Hon kom till Jesus med en sån här fråga. Herre, bryr du dig inte om att min syster låter mig ensam ordna med allt? Säg åt henne att hjälpa till. Säkerligen var Marta här på fel plats.
Det är inte upp till oss att berätta för Jesus, vår Herre, vad han ska göra. Det är inte upp till oss att berätta till vår himmelske fader hur han ska ta hand om jorden och hans rike. Istället borde vi i våra egna liv be så som vår Herre och Frälsare lärde oss. Må din vilja ske. Vår bön är att vi skulle acceptera Guds vilja. Ett antal år sedan var jag allvarligt sjuk. Och i början började jag att be så här. Att Gud skulle återge mig min hälsa igen. Och sen visade mig Gud på följande vis. Att bönen var sådan. Att jag skulle acceptera hans vilja i den här saken. Och det kändes gott att vara på den platsen. Att oavsett hur det skulle gå så skulle båda resultaten vara bra. Att om å ena sidan skulle man komma till himlen. Och i andra fall så skulle man bli kvar på jorden och göra det som Gud avsett mig att göra. Min fru och jag förstod några år senare vad syftet var. Ibland väntar människor årtionden för att få svar på en sån här fråga. Men till slutet förstår vi att Gud svarar våra böner på hans sätt och i hans tid. Hans tankar är så mycket över våra tankar. Hans vägar är så långt ovanför våra vägar. Nu kommer vi till, kan vi säga, till den centrala delen i vår text. Hur Jesus svarade Marta. Han svarade så här: Marta, Marta, du gör dig bekymmer och oroar dig för så mycket. Jesus tryckte inte ner Marta för vad hon hade sagt eller hennes fråga. Istället och returnerade han detta till henne och visade för henne hur bra lyssnare hon var, eller vad en god lyssnare är, och visade Marta att han förstod henne. För visst förstår vår Herre och frälsare alla oss, oavsett våra bekymmer och prövningar är. De sakerna som har gett oss bekymmer i våra liv.
Kanske någon kär har lämnat sin tro. Kanske någon annan har segrat och kommit fram till himlen. Jesus förstod vad det betydde att ha sorg, vara bekymrad. Jesaja skrev om honom på detta vis. Han var en man av sorger och fylld av och visste vad bekymmer var. Vi minns hur han hälsade igen Marta och Marias hem. När Lazarus hade dött, både Marta och Maria sa det så här till Jesus: om du hade varit här skulle Lazarus inte ha dött. Men när Jesus såg att Maria grät med andra, så grät han också med dem. Och han förstod vilken sorg de hade. Och vi vet att han uppväckte Lazarus från de döda. Och vi förstår att han vet alla våra bekymmer. Kanske har vi många frågor. Kanske. Har vi hittat oss själva på en ensam plats? Att vi känner att vi inte har någon att tala med om de här frågorna. Vi tar oss till början av vår text. Att vi behöver bjuda in vandringsvänner och vänner troende till vårt hem. Och inte endast vår familj och nära vänner, men de som är på en ensam vaktpost. Hur också de behöver tala om vad de har på sitt hjärta. Må Gud ge oss modet att tala med dem, hälsa på dem eller bjuda in dem i våra hem. Jesus själv visste hur det var att vara ensam. Han gick på långfredagen ensam till korset. Lärjungarna övergav honom och han visste att han skulle lida och dö på korset. Han vet också hur vi känner i våra prövningar. Och han vill hjälpa oss. Han fortsatte här och talade till Marta. Han sa så här: fast bara en sak behövs. Maria har valt det som är bäst. Vad är då
den här goda saken? Är det inte evangeliets budskap om syndernas förlåtelse? Det är evangeliets kärna. Och det tar bort synden, renar oss ifrån synd. Det tar bort synden från hjärtat. Och det är vad Maria ville höra. Och Jesus sa att detta ska inte tas bort ifrån henne. Gud vill inte att någon ska lämna hans rike. Han har gett oss ett sånt här löfte. Att profeten Jesajas skrev så här. Han bryter inte en han släcker inte ett ljus som flimrande ljuset i vårt hjärta kommer inte att släckas av vår himmelske fader. Istället vill han att vi ska samlas, komma samman. Han säger i första Johannesbrevet så här. Om vi bekänner våra synder är han trofast och förlåter våra synder. Och rensar oss ifrån allt och gör oss rättfärdiga. Vi behöver tala ut om våra bekymmer som vi har på hjärtat och sinnet. Vi behöver tänka på den här kära systern Marta. Jag vill inte att ni ska gå bort ifrån den här predikan efter att ni skulle tänka att jag tänker illa av Maria. När Jesus kom för att hälsa på Maria och Marta efter att Lazarus hade dött. Talade Jesus till Marta att en gång kommer Lazarus att stiga upp igen. Och Marta svarade så här: jag vet att han ska uppstå vid uppståndelsen på den sista dagen. Då sa det Jesus till henne: jag är uppståndelsen och livet. Den som tror på mig ska leva om han än dör. Att de ska leva för evigt. När de stiger upp från graven, när man har sina synder förlåtna på jorden. När någon har vandrat i den här levande tron, fortsätter Jesus här så här.
Den som tror på mig ska leva om han än dör. Och den som lever och tror på mig ska aldrig någonsin dö. Och sedan frågade han Marta den här frågan. Tror du detta? Är det inte detta den bästa frågan att man kan fråga dig? Tidigare det här året så sa vi vårt sista farväl till en syster. Jag och min fru sa ett sista farväl till en fin syster. Vi välsignade varandra med evangeliet under hennes sista dagar. Hon hade också en sån här fråga för otroende anhöriga. Visade att Guds kärlek fanns i hennes hjärta. Hon frågade så här av dem: vill ni tro era synder förlåtna? Det är väldigt sorgligt att de inte kunde svara på ett positivt sätt. De svarade så här ändå: tack för att du frågar. Och jag tänker om dem idag också. Jag tror att den här frågan kommer att bli kvar i deras hjärta under resten av deras liv. Och vi ber att en gång skulle de kunna svara ja. Precis som Marta kunde svara Jesus. När han frågade att tror du detta? Svarade, ja herre, jag tror att du är Messias, Guds son, han som skulle komma hit till världen. Alltså Jesus kom till den här världen för att rädda människor ifrån deras synd. Han talade om för lärjungarna på skärtorsdagen. Efter att han hade tvättat deras fötter så gav han rådde dem att tvätta varandras fötter och gav dem ett nytt bud att de skulle älska varandra. Och sen talade han om himlen för dem. Han talade om himlen på det här sättet. Att vi behöver inte bekymra oss under det här livet. Han sa det så här: låt inte ert hjärta vara bekymrat. Tro på Gud och tro på mig. I min faders hus finns många rum. Skulle jag annars säga att jag går bort för att bereda plats för er? Och om jag nu går bort och bereder plats för det, så skulle jag komma tillbaka. Om jag nu går bort och bereder plats för det, så ska jag komma tillbaka och hämta er till mig.
är det inte vad vi väntar på här, kära Guds barn. På den tiden när Jesus, när Gud sände sina änglar för att ta oss hem till himlen. Vi vet inte när det är, när den tiden är i vårt liv. Men Gud har räknat våra dagar. Vi behöver hålla, och vi vill hålla hjärtat nära, tron nära våra hjärtan. Och vi vill kunna svara på en sån här fråga, att om änglarna kommer och man frågar oss, är jag beredd att gå till vårt himmelska hem? Skulle vi kanske tänka att vi kommer att sakna våra vänner och familj? Men vi skulle vilja avsluta vår vandring här för att nå vårt himmelska hem. För att vara tillsammans med vår himmelska fader. Kära vandrings, kära Guds barn. Den här kvällen kan du upphöja ditt hjärta. Du har rätt att tro alla synder och tvivel förlåtna i Jesu namn och blod. Tro till frid, frihet och glädje. Och ikväll har jag kommit hit med många misslyckanden och tvivel. Jag frågar om jag får tro mina synder förlåtna. Jag lovar att tro tillsammans med er. Det är min bön att vi en gång kan vara tillsammans. Om inte här på jorden, så en gång i himlen. Förbli i tro och tro era synder förlåtna i Jesu namn. I Jesu namn. Amen.